Vi har algebraiska uttryck där. Vi skulle förenkla sådär. Så man har samma bas. Och det är multiplikation. Och det är enkelt genom att man kan förenkla den genom att addera. Vad heter exponenterna? Så. Så har vi x upphöjt till 5. Det där har vi 5. Så har vi x upphöjt till 1. Eller bara x. Det räcker. Där är nästa. Har vi b. Om man samma bas. Men det är division. Så subtraherar vi istället. Så y upphöjt till 3. Dividerar med 2. Minus 1 är det. Men kom ihåg att när man har heltal så har vi hela tiden nämnaren som är 1. Så om jag förlänger den här med 2. Båda. Nämnaren och täljaren. Täljaren och nämnaren med 2. Så har jag y upphöjt till 3. Dividerar med 2. Minus 2. Dividerar med 2. Vill ni använda decimal istället? Omvandla dem i decimal. Det är också okej. Okay. Jag ska berätta till er sen hur. Så har jag y är lika med. Vad blir det? 1/2. Eller 0,5. Jag ska berätta här nu. Y, 3/2 är 1,5. Minus 1. Det kan ni göra. Y är lika med 0,5. Så fick ni också likadant. Det spelar ingen roll hur ni gör. De där är likadana. Men, ni kan bara göra det här när det är exakta siffror. Eller terminating heter den på engelska. Ibland kanske det är en tredjedel, alltså 2/3. Då blir det svårare att hantera med decimaler. Så ni är ganska tvungen att använda bråktal då. Så för er eller för dig som har inte riktigt hur man hanterar bråktal. Det är dags verkligen, därför det här är 2b.